Chacha-bloggen. Det är fredag idag och jag går ut in i ljuset igen. Step into the light. Hobbit 1, 2. Ingen spoiler. Ja. Nej, men så här. Det här är lite så här. Man kör från ett jobb till ett annat, men egentligen är det exakt samma sak. För er som inte vet, jag jobbar på ett dagis. Och där bygger vi mycket. Jag går på dagis. Precis. Och jag är sjukt bra på att göra snögubbar. Men det kommer ju faktiskt vara ganska bra nu, för att det vårat uppdrag idag är ju att göra snöskulpturer. Precis, precis. Och därför känner jag ju att jag kommer krossa mina... Oskar jobbar också på dagis, så det kan bli svårt att slå honom. Men de som går på gymnasiet, de är liksom... Vi är ju nybörjare. De är, ja, de är ju sämre än dagisbarnen på det. Ja, så det är liksom... Jag känner stort confidence liksom på den här uppgiften. Om jag tycker så. Här är ett hål. Ah! Nej, ska jag bara... Jag klarar mig. Vi har några problem idag. Det är att ljuset är begränsat. Och Gabbe och Oskar sitter fortfarande kvar där inne. Vi har en bygghjälm och det är ju en positiv sak. Om det bara skulle komma värsta snöfallet nu, så har vi i alla fall skydd. En av oss liksom. Inte jag som står närmast taket. Det här är... Ett till problem är att snön är extremt svår idag. För det är så här konstigt. Det är liksom skare. Dagens... Typ. Ingen kramsnö så att säga. Dagens scen har vi här. Det här är vårt canvas idag skulle jag säga. Vart känner ni igen det här från? Inte det där då, men nej, det här. Alltså den här scenen. Det här har vi bland annat gjort en av våra första Fridays faktiskt. Vet ni vilken det är? Skriv... Kommentera där nere. Down below. It's time for snowbaking. Vi ska göra så kallade snöskulpturer tillsammans med Zlatan. Visste ni inte det? Han är från Bosnien egentligen, men han flyttade till Sverige när han var liten. Sen har han inte varit någon annanstans. Jo, han är faktiskt i Paris just nu. Vart gick Oscar då? Erik? Va? Vart gick Oscar? Jag vet inte. Nej, Oscar är då borta som alltid. Han är lite lost. Det var försvunna kanin lite. Men han svantar där. Han tycker jag om. Och där har vi gått till grisen. Han kommer in där, han kör. Han gillar det liksom. Han diggar läget. Han är som den där fisken i kastrullen som inte vill dö liksom. Han lever. Va? Ett glas. Men jag ska inte ligga. Men dö. Oj. Glas räcker. Dö. På latin så heter det sjö. Yes. Och det. Yes. Det står för. Det betyder död. Melonen. Ja, det är säkert en gif ni kan få göra sen. Men ja, snöskulptur, snowscaping, make baking, snowbaking. Precis. Den här ska inte jag ha, det här är faktiskt ett handtag, den ska inte dö. Den lägger vi där, sådär. Ja, det fixar vaktmästaren, det har vi ingen. Så det får någon annan göra. Men som sagt, idag... Så det är kallt. Vi har haft ganska fint väder idag faktiskt. Vi bor ju ändå i Sverige, man ska vara nöjd. Och lagom. Sen så fick vi inte så jättekul en nyhet så här att vi hittade att Kristoffer hade ritat ganska mycket på kyrkan. Det är typ dubbelt så mörkt nu som förut. Och det är dubbelt så mörkt nu som det var när vi började filma. Och det betyder att solen har gått ner. Och det är inte alla som vet det, fast de läser natur. Mörker. Det är bara avsaknad av ljus. Avsaknad av ljus, det är då ett imperfekt av avsaknades av ljud. Och, avsaknades av ljud, så är det. This guy is retard. I'm with... Åh, vad jag skulle ha haft en sån tröja. I'm with retard. Så skulle jag vara pil på Gabriel. För han är alltid efterbliven. Bra, jag börjar nu. Så kan det vara ibland. Men jag är stolt för efterbliven. För efterblivna folk är egentligen någon som kommer längst i livet.
Speciellt med den där grabben. Det står ju I'm with Cooper. Han står och håller i två glas. Och han ska försöka dricka snön. Det är en annan strategi som han inte har. Varför är du dum? Jag blir så ledsen. Här har vi han som rager mest i vår grupp. Jag säger det, jag skulle ha... Han tycker alla är idioter fast han själv är ganska efterbliven. Jag skulle köpa en sån tröja. Där står I'm with stupid. Så skulle passar jag in i den här gruppen. Skulle vi ta peken uppåt såhär på ansiktet? Och så står i sidan. Och så... Kan jag vara i den här gruppen också? Och så kan man peka. Jag har en sak att säga till Gabriel. Halvcirkel. Kan inte behålla käften. Jag är så här. Jag har inte sagt någonting. Jag hjälper dig. Idioter, ska hålla käften. Nej men sånt, Gabriel, sånt ska man acceptera. Och sen Kristoffer, han gillar att acceptera saker. Kärlek läker sår. Han är en sån här givande person. Genom där har vi en idiot person. Det är det jag säger, det här kommer bara sätta. Där har vi en idiot. Punkt slut. 3, 2, 1, kör. Nej. Det finns ju. Käften. Han kör den klassiska snöhögen. Fan, en hög den där gången. Nej! Skitans! Skitans! Kriskalle! Just det, ljudet är bra där. Wow! Alltså, wow, dålig snö det! Jag är materiallirare på såna här grejer. Men snön suger. Jag tänkte på det här i 3 år. Det är mer än snön som suger. Alltså. Du har gjort två. Det är för att Kristoffer har två personligheter. Han är jättetaskig. Är klar. Och jättemesig. Det är antingen det. Vi har oftast jag båda och. Samtidigt. Det här kallar jag för den ekonomiska ekorren. Den är tillverkad med kärlek. Den har bra karaktär liksom. Jag känner att den passar bra i det svenska samhället. Man blir ändå glad när man ser den liksom. Man känner sig trevlig liksom. Man mår bättre som person. Och det är just det här jag vill förmedla med den här ekonomiska ekorren. Den här har ingen tanke bakom. Jag fryser bara om händerna. Så det jag vill förmedla är: ha vantar på er och gör när det är bra kramsnö. Peace out. Jag valde att göra 2 stycken. För jag visste jag skulle briljera, så jag valde bara att gå till överdrift. Det här är liksom 2 delar av mig. Den här är den ena som föreställer mig då, med en innebandyklubba. Ni ser pinnen. Och det är för att jag spelar mycket innebandy. Det här är andra, det är en Bike Bros hand. Och jag är Bike Bros. Det här kallar jag den stående mannen. Han står på huvudet. Han får mer hjärnkällor då. Barn, stå på huvudet i skolan. Nu kommer ni få bra betyg. Okej. Okay. Då var vi klara med dagens uppgift. Jag vet inte, vi hade ju inte perfekta... Jag vill ha min nyckel. Ja, det ska få min nyckel. Vi hade ju inte perfekta förhållanden, så att jag menar... Kreativiteten fick ju spegla oss idag. Kanske inte själva kvaliteten. Men jag skulle vilja påstå att min hade varit bra. Om inte var sämst. Om det inte var sämst. Nej. Om det var bättre snö. Smart att jag filmar över dig. Om man hade kunnat använda vantar. När man skulle göra sin snöskulptur. Men eftersom att det var dålig snö så kunde man bara använda händerna. Det blev kallt. Jag använde vantarna, jag vann. Inte. Nej, men nu ska vi avnjuta lite. Tack.